Göteborg är Sveriges musikhuvudstad. Och det bästa som jag tycker har kommit därifrån, i bandväg i alla fall, är studio. De har gett mig en av mina absolut största liveupplevelser någonsin. Och dessutom så har Kylie Minogue haft den goda smaken och anlitat dem för att remixa en låt till henne. Och det är ju studio tillsammans med skivbolaget Service som har kommit att definiera 2000-talets popsound från Göteborg. Längre upp i hörnet där så sitter Erik och Henning i TTA. Ja, okej. Okay. Där inne är det någon kille som heter Bosse, tror jag, som reparerar så här vintage-prylar. Service-grejen var väl någon slags katalysator för det här gör det själv, andan framförallt, och kraven för hur det skulle bli var ganska små. De hade ju stora fester, hade uppträdande, stod och sålde öl, stod och spelade skivor, och sen låg de där och plockade fimpar till klockan 8 på morgonen, och sen hade de fickor fulla med pengar och kunde ge ut det som vi har resultatet av idag. Det sägs att de mer framgångsrika banden från Göteborg har en gemensam nämnare. Att de alla har en vilja att vara annorlunda, att inte göra som de redan etablerade. Ofta har de också någon form av provocerande framtoning. Från Union Carbide Productions våldsamheter till Håkan Hellströms vingliga sångröst. När Don Lissvik började på konsthögskolan Balan var det samtidigt som man upplevde det som någon slags kreativt vakuum i stan. De mer erkända banden hade gått vidare till större scener och inget nytt hade egentligen dykt upp. Det var lite den här nedladdningsvågen som vi kom in i fest- och skivbolagsbranschen då. Så att vi drog ju ner alla hits vi kunde hitta då, till våra fester, så vi körde bara hits. Och drog ut så mycket smuggelbärs vi bara orkade liksom. Så att ur den vågen, eller våg för oss i alla fall, så kom väl TTA då. När vi höll på och producerade så här idéer om vad vi ville få ut och sådär, så kändes det ju lite som att vi gick i uppförsbackar och sådär. Så att efter konstruktionen är ju kanske att det har betytt något, fast det kändes inte riktigt så då. Förutom att det gav oss någon slags mening då. När Ola Borgström och Dan Lissvik först träffades var det meningen att de skulle trycka tröjor ihop. Istället bildade de skivbolaget Service. Inom några få år var bolaget rätt omtalat. Taffalajan spelade fel på luftgitarr och vevade med baseballträn. Studio gjorde långa instrumentala låtar. Cat 5 lekte med plastiga ideal och The Embassy irriterade med sin image. Vi tänkte väl på det hela lite som någon slags factory-rörelse. Jag kanske tänkte på det mer som Andy Warhol Factory, och Ola i sin tur kanske tänkte det som Factory Records då. Skivbolaget Service finns kvar, men Dan Lissvik och Rasmus Hägg från Studio har bildat eget bolag precis som Tough Alliance. Det frö som såddes i början av 2000-talet har blivit till ett etablerat sound, eller kanske ännu hellre en inställning till musik och musikskapande. Det som folk tog från den grejen var att det går att göra saker. Våra egna så här mentala spöken, att man gör en demo kanske så får man en godkänd av någon annan. Och så, allt det där var ju liksom som bortblåst då, i och med att vi gjorde allt själva. Så att när vi startade information så
tog lite av de erfarenheterna från service och har egentligen så här renodlat idémässigt det vi är ute efter och det vi vill göra så småningom. Liksom. Det har ju satt färg och prägel på alla andra artister redan. Sen är det ju bara, får man ju titta i kristallkulan och se hur det ser ut framåt. Så om det ska vara som det brukar vara här i Göteborg så kommer det här väl att hänga i lite tag till. Men sen så kommer det ju säkert komma något helt annat.